Jag ser liksom bara stort framför mig Paralympics bara så där. Det är mycket som ska hända innan och efter, men det är den som lyser framför mig när jag ser fram till den. Jag kände att de kommer inte kunna klassa mig. Det kommer säkert gå skogen. Och ja, det var en riktig motgång. Det var ett jobbigt år också. Det var mycket annat som hände. Så när jag kände att idrotten kanske inte funkar för mig. Jag kommer inte kunna vara med i något landslag på friska eller para. Så, ja. Om du inte hade blivit inklassad i parasporten? Oh, jag vet inte ens, jag kan inte ens beskriva det, för att det året det var så pass jobbigt. Så att, ja, det var annat också som hände. Så att jag såg liksom att nu det finns ingen annan utväg, och det här är min enda utväg faktiskt. Mm. Så det räddade mig. Är du tacksam över det? Mm, verkligen. Oh, jag blir till och med rörd när jag tänker på det. Jag ska säga att dina bästa egenskaper, det är bra atmosfär och sen ska jag säga din drivhet och sen ska jag säga, måste man välja tre? Det finns bara två här. Jag lägger tyngden i de två. Vem är störst vinnarskalle? Ebba. Jag tror Ebba kan bli väldigt bra, hon är fortfarande väldigt ung, 19 år. Så hon har många år kvar inom sporten. Men hon är redan där nu liksom. Elitidrottstänk. Och framförallt liksom att hon brinner för sporten. Hon tycker det är så kul att vara en del av parasporten. Vad tror du det har betytt för henne att ha kommit in i parasporten? Jag tror mycket just så här mentalt liksom kunna ha tävlar på lika villkor. Inte behöva som överprestera för att ha en chans. Jag brukar säga att jag kan göra 10 benböj minst. En på vänsterbenet, mitt starka. Men jag kan knappt göra en på höger. Mm. Så kan jag förklara. Mm. Jag brukar säga det, om jag fick välja någonting så skulle det vara att ta bort utseendet. Jag kan ha kvar alla missbildningar och muskelnedsättningen. Bara de tar bort liksom det här utseendet, för det har varit det värsta faktiskt. Liksom mest under den här unga tonåren, då var det jobbigast. För det ser så pass annorlunda ut liksom. Mm. Men du har aldrig velat berätta om det? Jag har inte känt behovet av att göra det heller, för att det är väldigt skönt att låta det vara en hemlighet och bara vara som alla andra. Det är så skönt. Men det är också skitjobbigt, för att man kan aldrig berätta varför man har ont eller varför man är borta eller någonting. Så ja, det är fördelar och nackdelar. För du har alltid tränat med personer som inte har någon funktionsnedsättning. Ja. Hur har det påverkat dig, skulle du säga? Det har nog gjort att jag är så pass stark, tror jag, för att jag får hela tiden pusha mig själv lika mycket som de gör. Jag har alltid någon tränare som skriker liksom, gör du klarar det, även om jag så kanske inte ens vet att jag har benet. Så att, ja, jag tror det bara har varit positivt. Du har ju alltid fått kämpa lite hårdare än alla andra. Mm. Eller ja, det har jag väl, men jag tänker också jag vet ju alla har någonting. Så jag gillar inte egentligen att säga det. Även om det kanske är så här på alltså till exempel gymnasiet. Men jag vet att jättemånga har någonting också som de kämpar med som kanske inte är klassat som en funktionsnedsättning. Känner du dig tryggare nu än du det innan? Redan, ja, det gör jag. För nu kan jag gå runt här och bland skidåkare på Fisktouren och känna lite den här. Det är lugnt liksom. Nu vet de flesta, du behöver inte tänka på eller försvara dig eller skydda benet eller alltså sådär. Vad får du för känslor i kroppen om jag säger guld i Beijing 2022? Ja, det hade ju varit något. Ha på CV:t. Men alltså målet är ju, jag har redan mål nu. Sa jag. Jag vill ha något guld i något av disciplinerna. Alltså det bryr mig inte om det är ett eller fler, bara det skulle vara någonting. Få vara på en pall liksom. Ja.